Hem till New Super Mario Bros. U. I fastet så är det andra delen av värld 1. Och ja, klara av värld 1 då. I detta avsnitt så ska jag göra första delen av värld 2 då. Eller Layer Cake Desert. Vi börjar med Stone Eyed. Vad stod det? Ja, skitsamma, det stod någonting. Men ja, det här är desert då. Alltså sandvärlden typ. Som i alla andra Mario-spel. Det brukar vara, alltså tvåan brukar alltid vara med sand. Om ni inte har kört Mario innan så vet ni det nu. Jag tror vi ska göra så här faktiskt va? Och så, oj då. Det här gick inte så himla bra. Men det gör inget. Eller gjorde jag det, men oh shit. Okej, jag kom upp. Alltså jag suger i det här avsnittet. Förlåt alltså. Ja, jag får en svamp här så det gör inget. Här första stakaren. Oh, fick den. Men ja, som vanligt 100% ska jag. För jag är bra på Mario eller någonting. Och ja. Men nu ska vi upp här igen då så vi inte typ dör. Det är bra. Och så, oj då. Det är han det. Alltså. Oh my god. Okej. Fick inte den. Men det är inget. För jag har ju typ 39 liv. Behöver inte så många fler. Och pengar. Yeah. Money. Men ja, jag tror det är någonting där uppe va? Jag är rätt så säker på det. Men jag är inte helt säker. Okej. Okay. Det är någonting där men okej, det är där man kommer ut säkert då. Frågan är bara vad. Oh shit. Okej. Hur ska jag göra nu? Det är en del plattfråga. Jag ska stå här typ. Och sen kanske... Så. Okej, lever. Men nu måste vi tillbaka och ta den här andra. Grejen är att jag vet liksom inte hur man tar den. Jag känner att man måste... Ha någon... grej typ. Ja, den där saken typ. Okej, nu måste vi ta den. Kom igen. Kom igen. Jag fick inget. Ja, nu kan vi nog gå upp här. Sådär, och så in. Det var rätt så enkelt egentligen när man väl hade den där. Men nu ska vi trycka på den här och ska vi ta lite pengar och den här starcoinen. För jag är rik på pengar. Och på starcoins. Jag fick inte den sista där. Jag har ju inte gud så jag vet inte riktigt när tiden tar slut. Men strunt samma. Nu flyger vi iväg. Oh shit. Okej. Just det, jag glömde att man inte kan attackera i det här spelet om man trycker på ettan när man har den här grejen. Det kan man ju typ i Super Mario Bros 2. Om man har en sak. Shit, vilka skills jag har alltså. Oj då, ja nu har jag inte så mycket skills. Men jag ska upp här och ta en one-up kanske. Yeah. Om det var synkat, då är jag cool. Det var nog inte synkat, men ja. Men jag kom på en grej också att i Super Mario Bros. Wii så kunde man köra med nunchuck om man ville det. Men oh shit, vad händer? Jag får berätta om det sen. Men där är någon kille som springer iväg. Han verkar ha tagit någonting från den här toaden där borta. Det är inte bra. Oh, this is terrible. Some weirdo stole a bunch of my stuff. And he's so fast I'll never catch him. Mario, you gotta help me. Okej. Var är han? Ja, där är han, den där lilla skiten. Han är inte Nabbit. Han typ går runt och stjäl grejer och gömmer sig i banor. Och den där är från värld 1 då. That was my all time doubles favorite stuff. I may never see it again. This is no time to stand around. He was headed for Acorn Plains. Ja, gå dit. Oh, I almost forgot. Pipes are a surefire answer to... And the answer when you are in a rush. Okej. Det är så coolt. Det är nog inte visat er. Man kan göra så. Man kan gå in i det här röret och typ... Ja, när man väl har upplöst mer banor eller så här världar då, så kan man ju gå till vilken man vill då. Men vi ska gå till Acorn Plains så ja, nu åker vi. Yeah!
okej. Nu tar vi Nabbit då. Han heter ju Nabbers. Ja. Jag vet inte om de säger det. Catch Nabbit. Ja, de säger det där. Ja, så vi måste bara typ nudda han. Det kan vara så svårt för han är så snabb. Men jag tror den första är så enkel. Det var flyga. Inte så mycket. Och jag tog han. You caught Nabbit. Ja, det är ju det. Man har bara 100 sekunder på sig. Så det är så coolt. You got my stuff back. Thanks a million. Here, take this. You've earned it. Ja, okej. En pekorn fick jag i alla fall. Det är typ så här, det är en likadan som jag har på mig just nu. Fast att man kan skaka oändligt. Alltså man kan skaka hur mycket man vill utan att med den här kan man bara skaka en gång. Men med en pekorn så kan man skaka hur många gånger man vill. Så det är så coolt. Men man får bara dem när man fångar Nabbit, så ja, det är inte så ofta man fångar Nabbit heller, så man ska nog inte använda det för mycket. Men nu går vi till svamphuset och ser om vi kan få lite grejer här. Ja, pick block, bla bla bla. Likadant som de andra. Just nu måste vi fånga de två. Okej. Okay. Jag ser dem än så länge. Okej. Okay. Okej, okay, jag vet vad de är. Den här. Och den här. Jag är bäst. Yeah. No Bowsers. You won, bla bla bla. Check it out. Fick vi en svamp och en stjärna? Ja, Mew står där. Det kanske står Mew som i Pokémon. Eller så här. Det gör det inte, men det här är Perilous Poké Cave. Okej. Det här kan bli lite intressant. Jag tror vi kommer få Yoshi i det här spelet. I den här banan. Om jag inte har fel nu då. Okej, jag hade fel. Man fick bara en eldblomma. Det gör inget. Det är också så bra. Jag kan bara döda de här pokis-snubbarna. Jag ska ta den och bara... Okej. Fick jag inte då? Oh, skills. Ja, vad är det här? Ja, en sån. Okej. Det behöver jag inte. Oh! Get wrecked. Om Mario kunde prata, eller det kan jag, men om man kunde välja vad man skulle säga, skulle jag ha valt get wrecked det där. Men ja, okej, okay, jag ser den första där uppe. Ah, jag fick den. Dö. Please die, liksom. Det skulle jag vilja säga till den här. Om man kunde välja vad man skulle säga. Men ja, fick inte ens en eldblomma där. Vad är det för skit? Ja, vi går iväg bara. Oh shit, kan vi gå i mitten här kanske? Oh, what this mean? This mean secret. Ja, Starcoin. Och där är en checkpoint, så yeah! Och så okej. Det gick. Nej, nu är det... Ja, det är mörkt här. Nej! Jag såg någonting där uppe. Vänta. Okej, det går inte att komma upp dit. Det är så svårt. Man kanske kan... Jag tror att jag missade Yoshi faktiskt. Om man har Yoshi så kanske man kan gå upp dit. Shit! Okej, han var upp och ner. Hur ska jag göra nu? Okay. Jag är liten, jag är rädd. Och jag är cool. Och shit, där uppe. Okej. Okay. Jag vill ner. Så vill jag upp hit. Jag vet inte vad jag vill, men jag vill hitta någonting. Okej. Okay. Jag känner mig lite osäker här, för jag känner att jag kan dö när som helst upp. Jag kanske bara får ge upp då. Ja, vi springer iväg här bara. Upp här. Jag tror man måste få Yoshin eller någonting. Men jag är inte säker. För där är en Starcoin. Men jag kan inte göra något åt det. Så ja. Nu tar vi flaggan bara antar jag. Ja, här är den. Sådär. Jag tror jag vet. Alltså jag vet inte om det finns någon typ så här hemlig väg i den här. Men... Vi får se. Oh, jag fick typ 5 fyrverkeri. Och någon sa hej. Tjena! We are rooting for you. Hey, take this. Vad får jag? Oh, isblomma. Gött. Det kanske jag ska använda. Eller nej, det ska jag nog inte. För då kanske det... Jag vet inte. Det är bra att ha det till slutet. Men... ja, då fick vi isblomman. Men ja, vi ses när jag är vid den tredje Starcoin eller någonting då. Eller vid Yoshin, jag vet inte.
Men ja, vi ses när jag är där, så hej då! Okej, så jag tror att jag typ är vid Yoshi nu. Jag tror att man ska... Ja, det här var den här kicket. Men jag ska testa de här. Det kan vara den här uppe här. Nej, det var det inte. Då går vi ner här. För jag tror att jag är snart vid den tredje starcoinen. Jag är rätt säker på det. Nu när jag är Yoshin så kan jag göra lite grejer. Oh. Okej, okay. Jag äter upp de här fladdermössen. Den här också. Oh, okej, okay, jag tog inte den. Ja, det gör inget. För jag är Yoshi. Yoshi power. Ge åt han. Ge. Upp hit. Eller är det nog inte där? Sen. Oh. Var det här? Aha. Där var det. Så man behövde inte Yoshi. Men skitsamma. I do it anyways. Nu ska jag upp här bara. Yeah. Nu går vi ner här. Nu ska vi se hur vi kommer. Det kanske inte är någon hemlighet i den här. Jag vet inte. Nej, det är nog. Nej, det är nog inte. Men då ses vi när jag... eller jag är ju typ här nu så det gör inget. Jag bara gör det. Flaggan är ju typ snart här. Om typ en sekund. En sekund. Två sekunder. Jag vet inte. Kanske typ fem. Nu, yeah. Det var nog helt osynkat som jag gjorde innan. Eller det var nog innan. Nu har vi i alla fall klart av den banan. Så det är gött. Nu gör den här. Fire Snake Cavern heter den här. 42 liv. Det är bra. Oh, isblomma. Vänta, har jag använt den i det här spelet? Jag tror inte jag har gjort det förresten. Eller jag vet inte, kanske. Man får göra den rätt så snabbt i Wii. Eller alltså, det är också eller det är Wii U. Så. Man får den rätt så snabbt i Wii. Och det här är U. Det glömde jag typ. Jag tänkte att det här var Wii, men sen... Ja, jag vet inte vad jag tänkte. Skitsamma. Och där är Starcoin. Hur ska jag ta den? Jo, jag ska hoppa. Så. Och sen... Så. That's how you do it. Boom! Har jag fel? Nej, den försvann! Jag ska få hämnd. Jag ska döda hans familj, den här killen. Eller jag ska döda hans bror. Genom att kasta han på... Ja, så. Jag fick hämnd nu. Även om det inte var han som gjorde innan, men ja. Okej. Oh. Vad var det där? Det var... Vart jag kommer gå nu? Okej, okay, här. Det låter ju bra. Känns som att man ska ha en Yoshi här, men jag vet inte. Det kanske man inte ska. Man kanske bara ska ha skills eller någonting. Jag vet inte. Boom. Oh, just det, den här. Om man skakar med en sån här så... Typ... blir det ljust. Då måste jag göra så här. Oh shit, nej! Jag lämnade min Yoshi! Skit! Ja, ja. Jag tror att man bara, oh, jag fick den ändå. Gött. Jag vill bara äta upp den här. Oh, jag åt upp den. Och så ska vi ta den här. P-switch. Och så bara... Push, yeah. Där klarar jag det då. Men nu ska vi hitta den tredje stationen. Och hitta flaggan eller någonting. Så yeah, nu ska vi ta den här. Och så kolla nu. Nu kommer stå typ 62 eller någonting. 56. Okej. Okay. Coolt. Oh shit, one up. Yeah. 44 liv. 4-4. Det är nästan Illuminati confirm. De har varit 3-3. För tre, det finns ju tre trianglar i Illuminati. Och aj. Det är långt! Han död. Yoshi! Oh yeah! Jag fick Yoshi. Var det här uppe? Oh, ett rör. Okej. Okay. Det låter bra. För då kan jag hitta någonting typ. Kanske en Starcoin! Yeah! Nu går vi ner igen. För jag är rädd. Jag gillar inte ljuset. Jag är som Batman. Eller han gillar ju ljuset och jag vet inte. Nu går vi in här i alla fall och så, vänta, va? Jag typ såg Yoshin i röret. Som att den typ lös lite typ röret då. Men nu kör vi! Oh, yeah! 8000 poäng. Men vi får nog med Yoshin här, va? Eller inte guld Yoshin, nej just det. Det är bara de andra. Den här blir typ en one-up. Som du såg där. Så... Men man får ta det bara liksom. Men nu kan vi gå upp till sista banan av detta avsnittet.
Stone Slide Tower. Let's go. Stone Slide Tower. Så ja, vi kommer möta Boom Boom. Det ska bli kul. Så tar den här stakanen, bam. Ska vi gå in i, jag ska ta lite pengar. Och sen ska vi gå in i det här röret. Men jag tror att den är rätt så bra. Det är ju massa såna här grejer som man ska skaka på, va. Så det är så coolt. Så nu har vi en isblomma. Yeah. Så nu kan jag skjuta is och sånt. Det är roligt. Men åh, just en stakon där uppe, va. Oj, jag krossar dem. Men den stakon där uppe, jag måste typ skills. Jag har redan fått 2 stycken typ. Vadå, vad kan det ha varit? En halv minut kanske. Jag vet inte. Inte mycket i alla fall. Wow. Okej. Det där gick inte så himla bra, men gör inget. Vad ska jag göra här? Hoppa över här. Oj. Mario är bäst på det här. Vilket rikt. Nu ska jag gå över hit. Kan jag det? Kan jag också få ett one-up. Eller en one-up, inte ett one-up. Det låter lite konstigt. Men nu går vi in i det här röret. Och så kanske det är bossfight nu. Det kanske är det. Nej, det är bara checkpoint. Ja, just det. Jag tror om man typ tajmar det här redigt bra. Typ kan han kläcka, eller han kan typ klämma så. Typ. Nej, jag vet inte, skitsamma. Men vi går här. Och så kan vi ta en grej här. Boom! Yeah, jag behövde inte ens den, men jag tog den ändå. För jag är... Alltså, seriöst? Seriöst? Vänta, jag vill kolla. Wow! De är verkligen... inte så himla snälla, Nintendo, alltså. Inte där i alla fall. De var lite dumma på mig där. Tänk om jag liksom inte hade haft reflexer där, liksom. Då hade jag varit död. Nej, men jag hade behövt... kom upp igen. Nu är jag så. Jag är cool. Yeah. Nu har jag en dry bones. Boom! Det fick du. Men nu kan man gå här, tror jag, va? Japp. Yep. Det var ett rött rör där. Om ni inte såg det. För jag var väldigt snabb. Ni kanske inte såg det. Men det här. Det tror inte det här är så himla svårt egentligen. Eller jo, men alltså... inte nu bara vänta. Och sen, yeah, en gång till nu. Kom igen. Come on. Jag klarar det. Nu måste jag bara ta den. Det typ blir svårare. Egentligen. Alltså, jag ska bara ta det lite chill. För alltså, jag känner att det här kan bli rätt så svårt. Jag vet inte. Nu drar jag. Så. Yeah. Oh shit. Oh, så är de här skillsen alltså. Jag hoppar emellan 2 stycken typ. Oh. Det såg redigt coolt ut, men jag vet inte alltså. Det kanske inte var så himla coolt. Men nu ska jag göra så här. Så. Shit. I shake my controller som det egentligen heter. Åh nej. Vänta, jag kanske måste gå hit. Av någon anledning. Ja, det var så coolt det jag gjorde där. Nu går vi uppåt. Come on. Come on. Oh, jag klarar. Åh nej, 2 sådana här. De är inte roliga så. Oh shit, en sån. Kom tillbaks. I need you. Nu är jag cool. Så nu kan jag liksom bara... yeah. Men nu ska vi möta Boom Boom. Han ska dö som en liten fegis. Vet ni varför? Jo. Det är för att... för att jag är bättre än han. Eller jag vet inte, alltså han... oh shit, han kan typ snurra runt. Han är... oh shit, okej, det är lugnt. Han kanske är död redan, nej, redan inte alls, men... det var nära att jag blev ägd. Hur känns det, Boom Boom? Jag kommer skjuta dig med de här. Okej. Han blir ägd. Ja, jag klarade det. Jag gissar att Mario säger Mario number one. Nu är det någonting, men jag vet inte. För jag hör ju inte. Men fick alla 3 star coins. Så jag är nöjd.
Det är chill liksom. Ska save här nu. Snart. När vi har sett de här coola grejerna. Ja, det är ett one-up-hus här uppe. Och ett... eller item-hus där nere. Det är coolt. Vad händer nu? Vad händer nu? Vad gör du, Bowser? Nej, vad gör du, Kamek? Vad ska du göra nu? Nej, nej, gör ingenting med slottet. Får det inte att skjutas upp i luften eller någonting. Eller... vad är det då? Det där är inte så mycket bättre egentligen. Okej. Okay. Lila rök. Eller någonting. Jätteskrämmande. Wow. Jag blir helt rädd alltså. Jag blir skiträdd. Oj, nej. Varför gjorde jag så? Jag är dum ibland. Ja, jag ska bara göra så här. Quit. Så. Men ja. I nästa avsnitt så ska jag fortsätta med värld 2. Och jag är klart värld 2. Eller Layer Cake Desert. Så ja. Vi ses i nästa avsnitt. Och hej då.